det är viktigt för mig att kolla upp om det skulle vara så, eftersom att det är ärftligt. Om du är iväg och jobbar så är inte det egen tid. Har ni någonsin tvekat på varann efter att ni blev tillsammans när Tordi kom? 3, 2, 1, nej. Ja. Va? God morgon på er. Och välkomna till en ny vloggis. Och som ni ser i titeln så tänkte jag att Kit skulle få ta lite mer plats i vloggen idag. Svara på lite frågor och se vad dagen tar oss. Jag har ju frågat er vad det är ni gillar mest att se på min kanal här. Och de flesta har svarat det vardagliga. Och det är kul att ni vill se hur vi har det. Och hur en vanlig dag ser ut. Och idag blir just precis det. Jag hämtade precis Tordi och bytte blöja på honom. För att du hade Nano Nano. Och då en som sa till Babes. Och jag var mitt uppe i min hudvårdsrutin. Så den fick ju sättas på paus nu, eller hur Tordi? Vad tycker du om mammas... Nej, jag ska inte visa dem. Men vad tycker du om mina nya örhängen? Tyckte de var så coola. Jag såg dem på en tjej på TikTok. Nej, inte ta... Nej, inte ta dem, Tordi. Nej, det var inte bra för dig. Du får inte ta dem. Så har jag en liten snygg klämma så här. Där, Tordi. Där, ja. Ja. Vad säger hunden? Och vad säger lammet? Vad säger lammet? Och vad säger ankan? Vad säger ankan? Kvack, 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 kvack. Du, jag hade tänkt att göra en huvudrutin här, Tordi, men det var inte så lätt när du är här. Och det är mycket spännande här framför mig, eller hur? Oj. Nej, inte äta på den. Man kan göra så här. Det var roligt för dig. Nu tar vi med oss allting och så släpp. Oj, okej. Ja, det är bra. Ta med dig allting. Nu går vi. Och sen en den här. Nej, vänta lite. Den här. Vet du vad det är för någonting? Snigelslem. Vad knasigt, va? Snigelslem. Mamma ska använda det ansiktet. Vad tokig jag är. Kolla. Åh, så skönt på mig. Och nu ska vi använda den här. Den är farlig för Tordi för att den är glas. Men den är jättebra. Kolla på mamma. Oj. Kolla på mamma, Tordi. Kolla den här då. Det här är faktiskt en ny favorit. Det här är en ögonkräm. Det är skönt för mamma. Kolla här, Tordi. Så skönt för mamma. Får jag låna den? Gör man så här, kolla här. Och pop. Pop. Va? Vad var det för tokigt? Och sen så gör man så här. Sen ska man smörja in det i ansiktet. Förstår du? Vill du sätta på den på den här produkten? Ja! Har du babblarna på din pyjamas? Oj. Va? Bobo. Babba. Babba. Vet du vad det är? Det är också snigelslem. Det var snigelslem på den. Får jag ta den? Tack. Ser man så här. Titta. Vet du vad jag tänker på när jag ser det här? Det är den här från Pippi Långstrump. Ni vet. Åh gud, vad hette det? Nu kommer inte jag på det. Gud vad irriterande. Och så sitter ni säkert där och vet vad det är. Det var något lim i alla fall. I Pippi Långstrump, något grönt lim. Åh, Tordi, du har så mycket att se fram emot. Du har inte sett Pippi än. Oh! Det var den jag inte skulle leka med. Den var jätte... Kolla vad mamma har gjort, Tordi. Oj! Nej! Nej, nej, nej! Stopp, stopp! Stopp!
Kom, vi ska sätta oss här. Så vet du vad jag ska berätta för dig? Kolla vad mamma har gjort. Ser du? Där. Ser du vad mamma har gjort? Jag har i morse varit och tagit ett blodprov. För att, om jag ska vara helt ärlig, så skulle jag egentligen logga igår. Men det blev inte av för att jag mådde inte så bra. Jag har varit väldigt nedstämd igår den senaste tiden. Och jag vet inte riktigt vad det beror på. Eller om man bara, jag vet inte. Jag var också igår och träffade en psykolog. Men jag kan prata lite mer om det sen. Men angående varför jag tog blodprov är för att både min mamma och syster har problem med... Eller har hypertireos, tror jag det heter. När man har fel. Eller det har man ju fel. Med sköldkörteln. Man har problem med sköldkörteln. Så man behöver ta Levexin eller annan medicin för att det ska stabiliseras helt enkelt. Och jag misstänker att det kan vara någonting jag har. Kan ju också absolut inte vara det. Men jag tänker att det är viktigt för mig att kolla upp. Om det skulle vara så, som att det är ärftligt. Mamma fick det i, det är ganska vanligt att man får det i äldre dagar. Oj! Du får inte leka med den. Oj, aja baja på Toddy. Men det jag skulle säga var att det kan ju också vara att jag inte har problem med sköldkörteln utan att det är någonting annat. Men det kändes ändå som att alla symptom typ stämmer in. Min mamma fick det i äldre ålder. Det är ganska vanligt att man får det när man är lite äldre. Men min syster är 1 år äldre än mig och hon tar också... Levexin. Så jag tänkte att det är lika bra att ta lite prover. Så att jag gjorde det i morse. Lär väl få svar om några dagar. Och om jag ska vara helt ärlig så hoppas jag typ på det. För att då vet jag varför jag är så fruktansvärt trött. Och nedstämdhet kan ju vara på grund av någonting annat. Men ja, det är någonting fel. Det är någonting mer. Så det är så. Toddy. Vad säger kon? Moo. Nu ska jag visa en rolig grej som han älskar. Bully bully boo. Titti. Det var bully bully boo. Det är alltså den här som jag visar tandkrämen. Bully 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 boo. Han älskar det. Jag vet inte vad som händer. Bully bully boo. Bully boo. Ja, det är mamma och Toddy. Mamma och Toddy. Ja, där ja. Kom, nu går vi. Kom, du har jättemånga leksaker här inne. Kom. Jaha, vänta. Bajsar du? Babblarna. Babblarna, kom. Hallå, jag är där på din pyjamas. Det är ditt rum. Och du har jättemånga bollar. Toddy. Det är björnen där. Vet du vad den betyder? Det betyder att man ska vara snäll. Och alla får vara med. Man måste alltid vara snäll. Allihopa. Ja. Och vad säger ankan? Vad säger lejonet? Och vad säger lammet? Och vad säger hunden? Vad säger kon? Vad säger pappa? Inte göra så, inte göra så. Aja baja, nej, nej, nej. Jag skojar bara med pappsen. Kom älskling. Oh my god, jag har längtat till det här momentet. Att jag kan gå med dig med en hand. Det är så mysigt att gå med dig. Nu sitter vi här och käkar lite lunch. Vi brukar ändå göra så nu, eller försöka få i rutin att lägga lite åt sidan till Toddy. Osaltat. Såklart. Så hon sitter och äter med sin sked. Eller försöker i alla fall. Det går kanske inte jättebra. Men du, men, men du är så himla fin och gullig och rolig kille. Jag hade tänkt att slänga in första frågan här. Mm. Och välkommen till vloggen förresten. Åh, tack. Du var ute ur bild innan. Men nu är vi här tillsammans. Nu är vi här tillsammans, ja. Och vi har ändå fått ganska roliga frågor. Några är lite liknande som vi redan har svarat på i förra videon. Så ni kan ju kolla på... förra videon när jag gjorde en Q&A först. Där har ni några svar. Okej, en intressant fråga som är ganska passande nu. Mm. Vad är det viktigaste för er på en förskola? Typ stor barngrupp, ur och skur, hemmalagad mat och så vidare. Mm. Och vi har ju faktiskt kollat på
en förskola. Vi har ansökt till 5 redan. Mm. Och den, jag fick ingen wow-känsla, men inte heller en dålig känsla. Oj, gud. Tog du slänger mat överallt här nu. Det är svårt. Man är ju liksom inget och man måste nästan besöka fler. Mm. För man har ju ingenting att jämföra med. Nej. Vad är bra, vad är dåligt. Men det som är viktigt är ju typ att det är fräscht. Alltså det känns fräscht. Ja. Att pedagogerna känns engagerade och duktiga. Mm. Att det finns någonstans. Eller jag vet inte varför jag fastnar så mycket på det. Men utomhus, att det ändå finns liksom en trygg plats nära utomhus. Så de slipper gå ut på gatan och sånt varje dag. Ja, för vi har märkt det. Det kommer vi nog inte kunna undgå. Att det är så i Stockholms innerstad. Mm. Det är inte som när vi växte upp och hade värsta stora gården med gräs och inhägnade med sandlåda och sådär. Men helst någonting litet så att man ändå kan gå dit. Sen har vi ju en park bredvid oss och sådär, så att det har vi ju. Ja. Men jag håller med dig där och att ja, det är väl typ det som är viktigt. Mm. Men absolut ett stort plus om det är hemmalagat, om det är varierad kost och vegetariskt, allt möjligt. Mm. Det är ju toppen om man får hitta en förskola som man gillar på alla plan och att det är bra mat som de lagar på skolan. Mm. För det vet jag att jag tror inte att min förskola där jag gick hade hemmalagad mat, utan de gjorde det, de skickade maten till oss. Mm. Så det är ju ett stort plus och det hade ju den förskolan som vi kollade på. Mm. Bland annat. Men jag tycker att det är så svårt alltså. Faktiskt. Men vi ska kolla på lite fler förskolor bara för att jämföra. Den vi kollade på först var ju den vi hade minst plats på. Det hade vi plats 29. Så att han kommer inte kunna börja innan mars har vi insett nu. Ja. Men vi vill ju gärna att han ska börja i april då. Åtminstone därför att vi båda behöver börja jobba. Ja. Och så. Men vi vill ju också att det ska bli rätt såklart. Så ja, vi får se lite hur vi gör. Antingen så placerar vi honom på en förskola som vi ändå gillar. Och sen så flyttar vi honom om vi gillar någon bättre sen. Ja. Om det är någon som har jättelång kö. För man vill ju ändå som sagt att det ska bli rätt. Ja. Och jag vet att jag bytte mamma. Vi pratade med mamma häromdagen. Hon sa att jag bytte förskola typ 4-5 gånger. Mm. Det vill man ju för sig inte heller kanske. Nej, men då är man också så liten. Och det är okej. Okay. Jag tycker att det är bättre att byta när man är så pass liten som Toddy är. Än att när man blir liksom 4-5. Mm. Skulle jag säga. Mm? Ska vi ta en till fråga när vi ändå är på? Oj. Ätit upp. Inte ens kommit halvvägs. Mm. Vanlig ordning. Ja. Nu har jag funnit på att ta lite till barn nu medan du hittar nästa. Mm. Jag kan bara säga det medan Kit hämtar mat. Ja. Medan Kit hämtar mat. Men jag... Det blir verkligen mer verkligt när vi gick och kollade på förskolan. Jag tror att jag kommer ha det ganska jobbigt kring det. Mm. Alltså jag tror att jag kommer börja gråta första dagen vi lämnar honom. För det känns så sjukt konstigt att han bara ska vara där själv. Mm. Eller inte själv, men... Att vi bara ska lämna honom. Och då kan jag tänka mig att många föräldrar känner igen sig. Jag ser fram emot det. Jag tänker att han kommer vara och leka med sina kompisar. Och han har inga bebiskompisar. Nej. Att det är kul att komma och träffa någon som... Vet, om det som de kan skoja med tillsammans. Liksom. Ja. Hur ser ni på egen tid? Är det viktigt för er? Och i så fall, hur gör ni för att få eller ge egen tid? Mm. Alltså, en grej som vi har snackat lite om. Mm. Jag tror att jag tänker på detta. Mm. En grej som jag snackade lite om är som att så här, det blir att... Oj, inte hela i munnen, Toddy. Inte stoppa hela i munnen. Men byta lite på den. Bra. Bra jobbat, Toddy. Han försöker typ stoppa in dem så inser han att det här kommer inte gå. Så tar han ut dem helt. Ja. De är för torra, det går inte. Mm. Och sådana här majskrokar, alltså om jag hade försökt svälja den utan att tugga så hade det inte ens gått. Liksom. Mm. Det är ju sand. Men det som vi har snackat lite om med egen tid där, mm. det är att man, alltså det är viktigt att inte blanda ihop typ så här. Alltså om du är iväg och jobbar så är inte det egen tid. Nej. Man måste hålla isär det, för att för personer som är hemma och tar hand om Toddy under den tiden så blir det ju samma sak. Men att man måste liksom separera typ så här, jag är iväg och jobbar eller jag är iväg och gör någonting som för mig. Ja. Och det är inte helt självklart när man har ett barn liksom och man håller på liksom. Ta det över för varandra till sånt här, liksom. Med det sagt så är ju egen tid väldigt viktigt. Och jag tycker ändå att vi är duktiga på att ge varandra det. Mm. Eller vara tydliga med varandra. Ja. Om när man behöver det. Mm.
Alltså bara en sån sak med träningen till exempel. Mm. Både du och jag har ju träning efter varandra på tisdagar. Ja. Och det är så skönt att komma dit och bara få vara själv och i sitt. Det är ju egen tid. Mm. Och ibland så vill man ju bara stänga in sig i sovrummet, typ jag, och kolla på en serie och inte prata med någon. Mm. Så vi har blivit mycket bättre på att kommunicera det när man behöver det och vad när egen tid är, vad egen tid är typ. Ja. Med det sagt så blir det inte lika mycket egen tid nu typ. Nästan ingen skulle jag väl säga. Men älskling. Mm. Känner du så? Ja. Eller? Ja. Det är inte ofta man har så mycket egen tid. Nej. Skulle du vilja... Jag fick ju lite förra veckan när jag bara träffade en kompis där. Och... Skulle du vilja ha mer egen tid? Alltså jag tänker också typ så här att nu när jag ska tillbaka till jobbet och sånt. Mm. Så kommer inte jag vara lika tillgänglig. Så jag tänker, jag känner också typ att let's just pull through. Mm. För att det kommer jag kommer inte ha svårt att ja. Kompromissa det när jag har ett jobb att gå till också. Men det som är viktigt för oss tror jag att vi kan ju också försöka planera lite bättre och bara säga nej men på lördag då behöver jag egen tid, då går jag och åker iväg och gör det här hela dagen. På söndag åker jag iväg och gör det här hela dagen. Men alltså, vet du vad jag saknar? Jag saknar inte ens egen tid mest. Utan jag hade tyckt det var kul att du och jag gjorde någonting utan Tobbe bara. Alltså, ja. Våran egen tid. Mm. För det är någonting som jag tycker att vi knappt har tid för. Det var typ senast i oktober när du fyllde år. Men det fick vi faktiskt en fråga om. Mm. Eller jo, det var ju när vi var på hotellet i Göteborg nu i vintras. Men då hade vi Tobbe också där. Ja, då var han i liksom... Han fanns inom synfältet. Ja, precis, i rummet bredvid. Jag känner inte att nej, men det håller jag med om. Och jag vet ju att många i min närhet har frågat om de ska hjälpa till. Ja, och det är faktiskt bara, det ligger ju lite på oss. Ja, det ligger verkligen. Mm. Alltså det är bara vi som måste be om hjälp lite mer. Mm. Ta lite initiativ. Det blir inte så mycket dejter om man säger så. Ja, det blir faktiskt inte det. Hur kommer det sig att du flyttade till Stockholm? Har du svarat på den här frågan? Nej, jag tror att du svarar på det, men jobb. Mm. Kan jag. Så är Kitty från Göteborg. Och hur gammal är du? Jag är... Hur är jag? 46. 27. Det ska bli skönt att komma ut. Ja. Vad är det du tänker nu då? Det är lite som något smart va? Oj, de här var ju jätte... aesthetically pleasing. Ett tåg, kolla här. Det här är en sån fast det är en björn och det rör sig. Mhm. Det är en sån du vet som du gjorde i alla fall. Kolla här, ett sånt tåg han kan dra. Vill du leka med den? Han har vantat på sig, han kan inte leka med den. Här är jätteroliga böcker och sånt också. Vera. Om du vill ha lite mer ljud hemma. Nej, det vill du inte. Nej, det vill du inte. Och kolla. Babblarna. Babbala salabin. I bubbelsväska. Tack. Fick du en liten hund, Toddy? Mm. Fick du en liten hund? Vad söt den var. Men jag tänker vi kör som vi så här. Huvudet hitåt och armarna där bakom. Nej men du, det känns som att det här är fram helt ärligt. Vilket då? Det här är fram. Kolla, det står ju loggan i där liksom. Jo men det där känns rätt. Så där ja. Oj oj oj, vad är det som ska hända nu? Oj. Hej och välkomna till en till måltid med Kitty.
Tutte och Filippa. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände med den här dagen. Nej, den har... Den flög iväg som alla andra dagar. Ja. Men nu sitter vi här och äter igen i alla fall. Mm. Och nu är det sushi som står på schemat istället. Jajamensan. Du vet, det är jättepopulärt att ha sushi med Pepangs nu för tiden. Shit, vad nice och trendigt. Mm, eller hur? Soja. Och lite soja är viktigt. Mm, det ser jävligt bra ut. Vänta lite nu. Det här är din. Ja, det är min. Kul att den såg bra ut, älskling. Och du så skrek mig så förut när jag tog den här. Nej, den är min! Ja, men jag har suttit och väntat på Kit. Mm. Så stod, satt han i samtal och så skulle han börja öppna och jag bara nej, vi ska vänta tills kameran är på. Ja, men kolla. Vanadi sushi, det är fan min favorit. Mm. Det här är faktiskt de sjukaste rullarna. Det här är liksom yakiniki rolls. Så det är alltså en sushi med yakiniku-kött i. Chili mayo, avokado, ris som man alltid har i sushi. Och så är den panerad runt omkring. Alltså den är 10 av 10. Kit tog någon panko-roll. Roll. Mm. Nu ska vi se. Vad god. Raka. Mm. Mm. Vill du byta den? Åh, för fan. Fy fan. Fy fan, vad gott. Mm. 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 Vilket god. Hur ser ni på framtid för Todd? Mm. Den är bra. Mm. Hur ser du på framtid? Alltså så här. Det har varit himla mycket snack om hur mycket och lite barn ska se på tv. Mm. Och för att det har varit himla mycket så här, man får inte göra det hit och dit. Det har varit kommentarer och sånt som jag läst också. Mm. Så jag har gjort min lilla research. Och enligt WHO så ska ju inte småbarn ha någon skärmtid alls. Nej. För mig. Och när man är några år äldre så sätter man begränsningar på det. Men sen så är det också en svensk studie från Linköpings universitet. Vi borde typ länka den här för alla som kommer kommentera på detta. Mm. Som också pratar om liksom att det handlar mer om vad det är de kollar på. Mm. Och den inställningen har ju jag också. Obviously inte sitta framför tv hela dagarna. Kanske inte ens varje dag. Alltså, helst inte. Men någon gång ibland när det passar. Och att det är bra grejer att se på. Och att inte, där de kan lära sig saker och ting. Exempelvis Bullybumpa Baby tycker jag är grym. Vet, med motorik och olika djur. Och... Mm. Alltså jag håller med dig till en viss del. Jag håller med dig 100% på vad man kollar på. Mm. Och det tycker jag att man ska försöka tänka på hela tiden. Mm. Alltså livet ut då, när han blir äldre. Antagligen kommer vilja se mig på TV. Mm. Men nu tycker jag inte att han behöver alltså någon framtid alls egentligen. Nej. Men det är mycket lättare sagt än gjort också. Alltså ibland så måste man kunna hinna ta och städa undan i köket. Eller att man måste kunna andas och ta ett glas vatten liksom. Mm. Men det, med det sagt så har inte Todd i alls någon framtid i princip. Alltså det kan hända liksom någon gång i månaden. Mm. Ja, veckan. Alltså, månaden är typ. Men alltså så här, ett skärmtid med sunt förnuft. Och det handlar ju framförallt om, alltså när Todd kollar på grejer så är det ju framförallt att vi måste få någonting annat gjort. Mm. Man är ensam hemma med Todd exempelvis, eller ja, men du jobbar och jag måste laga mat till oss. Mm. Ja, men då är det ett utmärkt sätt att underhålla honom om han är svår. Om man inte underhåller sig själv redan. Mm. Han är ganska tacksam på det sättet att han kan leka med sig själv. Mm. Och två, vi har ju ett jävligt bra hack. Och det är ju att vi använder musiken. Ja. Den har ju räddat, alltså så här, den har ju typ bytt ut. Eller faktiskt. Bytt ut, så vi har aldrig varit så mycket skönt. Men alltså så här, väldigt enkelt, det spelas alltid någonting utan snutt där inne. Det är faktiskt så sant, för han har ju också böcker med Babblarna och Bolibo. Mm. Och då känner han ju också igen musiken när vi väl sätter på den i hans rum. Sitter han där och läser och lyssnar på musik då? Mm. Bad vibes. Ja, var vi klara med den frågan? Mm. Det tyckte jag var kul att prata om. Ja, det är ju en väldig diskussion om det där med framtid. Mm. Men någon gång ibland och absolut inte långa stunder. Vi snackar liksom inte en timmes tid han sitter och kollar liksom. Nej. Ofta så sitter han i 5 minuter och sen så vill han göra någonting annat. Mm. Exakt. Jag tror också att det är saken lite lättare. Att han inte är så intresserad. Mm. Såhär, då slipper vi ens liksom sitta där och ta besluten någonstans. Mm. Jag har nästan ätit upp. Mm. Alltså, ja, en fråga som jag faktiskt är nyfiken på att ställa till dig. Mm. Det är var gränsen för otrohet går. Nu fick jag en liten rulla av Kit här. Mm. Gränsen för otrohet. Den var också god. Mm.
Du har lite sushi-knät där. Vad går gränsen för otrohet hos dig? För dig, eller hos dig? När man gör någonting sexuellt med en annan person. Mm. Alltså kysser eller ligger eller så. Ja, alltså det är som men jag... Alltså, jag hade stört mig mer på att om du... Alltså jag hade stört mig mer på om du bygger upp någon form av relation med någon annan. Eller så om du bygger upp någon form av relation med någon annan. Mm. Än att du typ skulle ha hånglat med någon. Förstår jag? Jag köper det. Mm. Så om jag hade skrivit med någon bara, inte träffat personen, men skrivit väldigt länge och... Mycket, jag snackade mm. typ så. Det hade jag nog stört mig mer på. Även om det kanske inte är typ otrohet. Jo, men, så det, definition... jo, men det kan det ju vara. Okay. Det var bara intressant att höra din take på det. Okej. Okay. Och det är mycket frågor vi har fått. Hur har din bröstoperation påverkats efter graviditeten? Det här är då min fråga. Mm. Inte så mycket, alltså de ser inte likadan ut som när jag gjorde operationen. Så mycket kan jag säga. Men annars så är det ganska normalt. Jag var ju lite orolig där eftersom att jag, det var inte så länge sedan jag gjorde det. Så då ringde jag dem och kollade hur alltså om det skulle påverka någonting. Men det kan man ju aldrig veta. Och alltså kroppen, hela kroppen förändras ju när man får barn. Så jag är inte så chockad av att brösten har förändrats också. Men jag känner inte något behov av att göra om dem eller sådär. Det gör jag helst inte, om man säger så. Det var inte så skönt. Mm. Om ni skulle vilja flytta från Sverige och bo i ett annat land, vilket land hade det varit? Men gud vad svårt. Någonting som funkar med familj, gärna varmt. Det finns ju 100% så många platser som jag vill besöka. Mm. Men alla de vill jag absolut inte bo i. Mm. Jag hade kunnat tänka mig bo i Spanien, Frankrike. Ja. Mm. Vad många. Ja. Mycket svar. Vad har du? Alltså, hade jag... Grejen är så här. Mm-hmm. Länder och kulturer som jag ändå känner att om vi ska flytta någonstans, bara inte typ vad man gör och sånt. Mm. Italien. 100% Italien. Mm. Men jag har också en nyfunnen kärlek för Portugal. Mm. Största utmaningen med bok utan att se att man är så långt ifrån sina nära och kära. Det är därför jag tog Frankrike och Spanien. Det ska ändå vara relativt nära. Men, jag vet inte. Nu har jag inte varit på Madeira än, men jag känner att Madeira är en plats som jag definitivt vill resa till. Och jag har en illusion om att det hade varit så jävla nice att bo där. Jag kan ta en obsession på Madeira. Jag gillar ställen som inte för mycket folk och där man kan se långt. Mm. Horisonten. Mm. Ja. Ja, intressant. Vad har ni för regler i er relation? Regler. Alltså i relationen, nu snackar vi inte disken och tvätten. Just för regler. Ja, har du några regler? Det är ju en bra tillfälle att prata om dem så fall. Men har vi det? Jag tror inte vi har några regler. Alltså en regel är ju att ingen får vara otrogen. Men det är ju en regel. Nej, men alltså vi har inga regler. Det är ju så fråga. Jag undrar vad andra svarar på den här frågan. Ja. Faktiskt, för att jag vet inte riktigt. Vi kan ha liksom så oskrivna regler som är typ att... Men det är mycket som har med typ så vem som gör vad då. Men det är ju inte någonting för... Men okej, men så här. Vi har inga regler som att du inte får åka iväg på en resa och jag är kvar med Toddy hemma. Eller vice versa. Ja. Vi har inga regler. Vi har regler att det är okej. Ja, exakt. Nej, men för jag vet att jag har sett någon på TikTok som har svarat på de här frågorna att om de har regler på vissa saker. Och då var det någon som berättade att de inte reser... Var för sig typ. Mm. Ja, nej, vi är lite outlaws här då. Alltså för mig är det en självklar grej. Att man får egen tid och resa själv och med sina vänner och allt möjligt. Känner jag. Ja. Det är skönt att vi har samma värderingar. Yeah. Ja. Vad värdesätter ni i en relation? Vill du börja? Nej, jag tänkte att du skulle börja. Ja. Det är vi har ju pratat en del om det här den sista. Mm. Och du har ju varit inne på typ så här med kärleksspråk och sånt. Men det kommer inte gå så långt. Men jag värdesätter ju att man... Det jag tror jag värdesätter högst är att man gör... Man offrar sin egen... Your own pleasure. Alltså förstår jag menar? Du offrar din egen... Njutning är inte rätt ord. Nej, men jag tror de förstår om du säger så. Ja. Alltså att du offrar din egen pleasure för att för de andras skull. Mm. Man sätter inte sig själv först. Så små saker som att okej, men om jag ställer skräpet här och inte går ner med det när jag sticker så kommer
Filippa behöver ta det. Ja, men då kommer jag att ta med mig det, även om det, det känns jobbigt för mig exempelvis. Skitdåligt till exempel, men ja. Jo, men jag, ja, och det här har vi pratat mycket om. Ja. För du har känt att jag kanske inte gör det så mycket. Nej, exakt. Jag tror att ni förstår vad Kit vill komma med, eller komma någonstans. Mm. Då var det så att du då? Nej, men jag är ju inne på samma. Du tycker samma då. Nej, men jag, nej, men jag hatar när man säger så, men jag är inne på samma spår. Mm. Kommunikation värdesätter jag tungt. Mm. Det skulle jag säga är min, alltså det är så viktigt, annars kan man inte kommunicera om alla sådana där grejer som du just sa. Mm. Vi har också fått en fråga där någon undrar hur vi mår. Mm. Bra, tack. Mår du bra? Ja. Hur mår du? Det var väldigt kort och kortskap. Ja. Har du blivit utvecklare? Nej. Jag mår helt okej. Jag har ju pratat lite om mitt mående här i början av bloggen. Men jag är kanske inte på den bästa platsen i livet just nu. Jag känner mig lite nedstämd och trött. Och jag orkar inte riktigt med. Det är lite jobbigt. Det är därför jag är så glad att jag har dig. Alltså när jag mår skit så är du ju väldigt duktig på att höja mig. Lyfta mig från taket. Eller till marken. Taket. Till taket. Eller skitsamma, ni fattar vad jag menar. Lyfta dig. Lyfta mig ur sängen. Ja. Bitterlig. Mm. Ja. Men det är samma med dig. Det är någonting jag tycker att vi är duktiga på. Att man, oftast i alla fall, att vi kan dra olika mycket i förhållandet beroende på hur den andra mår. Att såhär, är du och jag känner mig låg. Ja. Så per automatik så tar du lite mer lid och tvärtom. Jag tycker också att det är svårt att, alltså när jag är van att bo själv eller att bara kunna stänga in mig själv utan pojkvän, utan barn. Men det är, du kan inte bara stänga in dig nu när du mår dåligt egentligen. Nej. Och det är en svår situation att hantera, för att det jag vill göra är bara stänga in mig och sova i sovrummet. Vilket jag har fått några gånger av dig. Mm. Eller fått, precis som att jag aldrig får det. Men det är mer att man känner att det inte riktigt är läge oftast. Alltså man har ju som sagt inte sig själv att tänka på längre. Utan vi har ju faktiskt en relation, vi har ett barn. Då är det bara jobbigt. Men jag tycker fortfarande att vi är väldigt, väldigt duktiga på att ge varandra tid. Mm. När den ena vill ha egen tid eller när den ena mår dåligt och bara få andas och gå iväg. Eller gå in i sovrummet och kolla någon serie, vad man nu vill göra. Men det där är ju någonting som har varit en jävla skillnad. Alltså, när man bodde själv och allting så... Jag kunde ju när du matade på veckor och sen så... Ja... Sen så bara kände jag att den här helgen gör jag ingenting. Mm. Jag kommer hem från jobbet på fredag kväll och sen går inte jag ut från min lägenhet förrän måndag morgon. Mm. Och så här, ibland så behövde man bara typ så här, 2 dagar och bara typ slö. Mm. Man bara slör ihjäl sig tills man inte ens vill göra det längre. Och så tar nya tag, och det har ju inte varit ett alternativ som man har ju behövt tänka om med. Okej, hur ska jag återhämta mig? Mm, jag tror att både du och jag samlar energi genom vår själva, eller? Ja, mycket möjligt. Nej, jo, det är 100% så. Mm. Men jag tror också typ att jag har hittat nya sätt att... Men jag vet att det var en av de jobbigaste grejerna i början med allting. Mm. Att när jag, alltså så här, ja men någon gång så gick jag härifrån liksom. För att jag började ju vara själv. Ja. Det är ju inte ett alternativ längre. 1, du blir sur. Och 2... Det handlar också om... Ja. Nej, och det handlar också om kommunikationen där. Det sa jag ju tydligt när du gjorde det. Mm. Man lär sig mycket av varandra. Har ni någonsin tvekat på varann efter att ni blev tillsammans när Tordi kom? 3, 2, 1. Nej. Ja. Va? Nej. Nej. Men älskar, har du inte det? Det är jättegulligt, men alltså, jag tror att du, eller? Eller tvekat och tvekat. Nej, alltså jag tror inte det. Jag tror att jag alltid varit säker. Alltså från dess att vi flyttade ihop nu. Mm. Alltså, jag visste inte om jag var kär då, men... Jag visste att det var att det skulle funka att bo ihop i alla fall. Men vad är det att tvekat på då? Nej, men alltså, typ såhär, när vi har bråkat då, så har jag ju tänkt bara, är det här skiter vi liksom. Jo, men och sen okay. Så liksom. Jo, men det är också, ja. Ja, förlåt, men jag, jo, men det håller jag väl med om att man kan ha tvekat lite grann. Mm. På om, alltså när man verkligen har bråkat och inte mött varandra i
sin kommunikation. Då är det klart att man egentligen bara vill ge upp. Men man gör ju inte det i slutändan. Nej, man gör inte det. Och där sitter vi och diskuterar igen lugnt och sansat. Och sen kommer vi fram till någonting. Mm. Och sen är vi ännu mer så här. Men okej, men då fattar jag vad jag menar. Jag tänkte att du menade när vi inte bråkade eller när vi haft en diskussion. Ja, eller så här. Det är främst det. Alltså, det är ju de grejerna det handlar om. Det är ju de grejerna som får dem att tveka. Typ om vi känner att vi är oense om någonting som är viktigt för oss båda. Mm. Och då har vi ju alltid hamnat i ett argument om det. På ett eller annat sätt. Och det har ju varit stunder när man så här, speciellt nu med tanke på hur skört allting har varit. Och hur vi har hamnat och vi har hamnat. Så är det ju klart att man har ifrågasatt det då. Liksom så här, har det här gått för fort? Kommer det här hålla resten av förslömmarna? Ja, men jag kanske tar tillbaka mitt svar då. För att det är faktiskt... Alltså alla tankar och känslor som jag hade förra året är typ blurrade. Jag kommer inte ihåg någonting för att jag inte mådde så bra och jag har precis fått barn. Mm. Men jag tror så här, efter att du pratar om allt det, så tror jag ändå att jag... Precis. Vill du veta vad? Nu har jag ju placerat det. Glöm det. Ta tillbaka nu. Nej. Nej. Nu har jag helt plötsligt bara börjat plantera att du kan tveka här. Nej, alltså absolut inte. Men jag bara känner typ att det är klart att man tvekar på hela situationen om det här kommer gå och sådär. Men... Lite så. Ja, det hade ju varit helt otroligt annars, tänker jag. Mm. Jag hoppas inte att ni misstolkar det här nu. Nej. Och att Kit inte vill vara med mig nu, för det vill han. Det vill jag. Eller hur? Ja, jag vill det. Heter du Kit? Är det ditt riktiga namn? Oh my god, alltså den här frågan. Vadå? Skit att det inte har kommit tidigare. Jag lägger kvar det på att vi tar upp det här, men det är typ det första frågan som dykt upp till mig. Alltså det kommer innan, hur mår du typ? Ja. Ja, jag heter Kit. Oj, det här var faktiskt en fråga som är väldigt vi inte har svarat på någon gång eller pratat om. Vill du ha ett husdjur i framtiden? Nej. Nej? Aldrig. Vill du aldrig ha ett husdjur? Nej. Oj, eller jaha. Ja, alltså jag är uppväxt med husdjur, så misstolkar mig inte. Alltså vi har, jag har haft katter, jag har haft hundar. 4-5 hundar har vi haft i familjen. En gång 4 samtidigt. Jag fick degusar i 18-årspresent av mina kompisar. Det må varit där en vecka bara, men jag hade degusar ett tag. Jag har haft kaniner. Alltså så här. Jag har också haft mycket djur i familjen. Nej. Nej. Men vad intressant att vi kunde ta upp det här nu. Du vill ha djur eller? Alltså jag har alltid sett mig själv med en hund i framtiden, men alltså absolut inte nu. Kanske när man blir gammal och grå. Alltså, 60 plus. Ja, jo. Alltså typ när man är äldre. Och fast typ undrar, undrar om man kommer åka med en valp när man är 60 plus dock. Ja, eller så här, vet du vad? Kanske ha mer energi än man tror. När Toddy och eventuellt andra barn är tillräckligt gamla för att ta hand om djuret. Då kan jag tänka mig att djur. Mm. Och vi behöver också bo på ett ställe där typ så här, det är hundförbud i vissa rum. Det går inte riktigt i en lägenhet liksom. Men då kan jag tänka mig en hund. Mm. Ja, men då fiska. Vi... fiska kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig nu faktiskt. Fiska. Nej. Det kan man ju automatisera, matning och allting. Mm. Inget ansvar. Ingen djur nu. Okej. Okay. Åh, jag tänkte köpa fiskar för dig. Nej, men jag vet inte om jag vill ha fiskar. Inte hund nu i alla fall. När blir det bättre med bebis? Jag tror vi har svarat på det innan, men... Efter 7 månader. Alltså bättre med bebis. Jag tror att personen i fråga menar när det blir lite lättare. Ja. Efter 7 månader. Alltså så här. 100%. Ja. Alltså faktiskt, det blir allting roligare. Eller roligare, det var ju kul då också. Men allting blir liksom lättare. Förhoppningsvis så blir det lättare med sömnen. Alltså, I feel you guys som sover riktigt illa just nu. Alltså, jag mår. Alltså, jag blir nästan stressad och tänker på det. Men det blir verkligen bättre. Och sömn och sådär är oftast också i perioder. Ja. Men efter 7 månader tycker jag var ett bra svar. Just. Men min anledning till det är också att jag var ju... jag fyllde ju ingen funktion egentligen. Mm. Innan dess. Nej. Och det var ju verkligen som att prata med Toddy var ju typ som att öva på att blogga liksom. Han bara iakttog dig som en kamera. Och sen så var ingen respons. Han gav inte mig respons heller. Nej, precis. Men du är ju van med en kamera, så det kanske var lättare för dig. För mig var det ju verkligen typ som att blogga. Jag var med i dina YouTube första gången och pratade med honom så här. Mm. Han bara... typ, jag skojar med honom, han bara... kolla på dig. Han bara... Exakt. Ja, men jag tror typ att jag... alltså, ja, men dels det. Det tänkte jag inte på då. Nej. Och då var det också bara så här... det enda du gjorde var att ta hand om honom. Efter 7 månader så får du tillbaka lite. Kanske ett flin och ditt tråkiga skämt.
kanske en, du vet, en liten någonting bara. Är Toddy mammig eller pappig? Alltså just nu så kan han bara, han är 11 månader just nu och han säger pappa hela tiden. Alltså hela tiden, alltså jag frågar vad lampan är, han bara pappa. Och sen bara, vad heter pappa? Pappa. Och kan du säga mamma? Mamma, pappa. Mm. Och innan har det varit tvärtom, så att nu jag bara tar in det här just nu för att det är en tidslång innan det vänder. Nej, men jag börjar tänka, kan han verkligen säga mamma? Ja, han säger ju mamma när han är grinig. När han är arg, men då säger han mamma, mamma, mamma. Jag vet inte om han säger mamma eller om han säger bara mamma, mamma. Jag vet att du kommer. Han bara mamma, mamma. Ja. Jag tänker att vi ska avrunda för batteriet håller också på att blinka. Men jag tänker om du snabbt vill säga det bästa och det sämsta med att ha barn. Det bästa och sämsta med att ha barn. Mm. Fort nu, batteriet blinka. Mm. Alltså jag tror bara att han är en liten dos av... Han är bara en liten... Alltså han är en del av dig. Jag vet inte vad jag ska säga. Liksom. Det är en sån udda... Jag vet inte. Men allt är ju typ det bästa. Ja, jag vet inte. Jag bara kollar på honom och typ såhär, när han är glad och sånt så bara blir jag så jävla glad. Jag vill bara typ äta upp honom. Jag bara gillar han så mycket. Typ. Det är det bästa. Att man bara verkligen älskar någon. Mm. Ja, eller liksom... Allt sånt är så nytt. Att man bara så här. Och sen det sämsta är att... jag tar det bästa först, så kan jag ta det sämsta sen. Nej, men det bästa är att... men det som du sa egentligen. Känna sån stark kärlek till sitt barn. Att kunna göra saker tillsammans. Få ett leende tillbaka som du sa. Alltså man kan inte säga en sak. Alltså allting tycker jag egentligen är det bästa. Och sen det sämsta är väl egentligen att man får inte tid till sig själv. Det står hela. Man kan inte vara lika spontan. Men det är liksom det bästa att ta över så mycket. Så att jag skulle inte heller säga att det är... Ja. Det bästa att ta över helt enkelt. Jag håller med över. Men jag skulle vilja definiera det sämsta som att du, om man ska ge dig lite något praktiskt. Mm. Det sämsta är ju att allt jävla städande efter honom hela tiden. Okay. Känner jag. Alltså det tar en sekund liksom. Det roligaste som finns är ju att typ stöka ner och kasta mat. Och jag har ju största problemet med allt kladd och sånt också. Så det tar ju verkligen på att liksom min alltså det tar på mig typ psykiskt att såhär låta honom kladda för att han ska typ kunna få det. Förstår du vad jag menar? Jag tycker det är skitjobbigt. Men det är ju någonting som hör till. Ja, det är. Men det är det sämsta. Tack för att du ville vara med lite grann. Ja, tack själv, älskling. Jag ville bara flika in och tack för att ni har kollat på den här videon. Vi ses igen på onsdag. Förlåt för att den här vloggen blev väldigt hoppig och knasig. Men det blir lätt så när man inte är på topp och mår 100. Men förhoppningsvis har jag lite mer energi nästa vecka. Och då har jag säkert också fått svar ifall det är något fel på min sköldkörtel. Så vi får väl hoppas på det bästa. Eller ja, ni fattar. Okej, godnatt, puss och kram. Godnatt. Puss och kram.